Hej älskade gudaländarna. Här är vi två. Lars Rutger av Gudalandet och Ditta av Gudalandet. Och här sitter vi och tänker på den här tunga tiden vi lever i. Som vi har en ljus framtidsstig för er att erbjuda. Mitt i krigsanfallet som vi befinner oss i. Och i den här sekvensen kommer vi att diskutera följande. Vi kommer att uppmana er inom 6 områden. Mobilisera till självförsvar, folkförsvar och återupprättande av vår stat som har bolagiserats och stulits ifrån medborgarna. För att avrätta medborgarna, vilket pågår för fullt. Nummer 2, berätta om fara, en dold krigsattack. Nummer 3, vi kommer att påvisa en lösning hur man stoppar mikrovågsvapen genom riskmodellering och säkerhetsdosering av tid med mikrovågsutrustning vid olika SAR-värden. 4. Vi kommer att berätta till er att Östersjöväldet av Gudalandet i Jordbro erbjuder nu utgivning av ID-kort för säker identifiering av Sveriges medborgare och urfolk, både i Sverige och utomlands. Dessutom, som nummer 5, kommer vi prata om nationaliserat. Att vi har genom urfolks gudalandet nationaliserat återtagna staten, konungariket Sverige. Alla Sveriges banker som har upplösts nu genom blockchain-övergång. Och Basel 3 som pågår i Bank of International Settlements ledarskapskrigföring. Och som nummer 6 kommer vi prata om den hälsosamma pengasystemet som urfolks gudalandet erbjuder genom gudalandets domsrätt i hela världen och genom våra stadgan för både urfolks världsordningens urting av gudalandet och urfolks världsordningens urbank av gudalandet samt urvärnplikt av gudalandet. Och basen för urfolks också värdepapper är människan som är teckningen för monetär verksamhet. Människan är i stort sett den myntfot som ersätter det bästa vi hade tidigare som var guldet. Och nu har man en längre tid försökt upprätthålla en världsvaluta med hjälp av petrodollar, det vill säga makt över oljetillgångar. Men det visar sig ju att det stoppar ju inte hur länge som helst, så det, den vägen är inte framkomlig längre heller. Utan nu är man då inne på att helt enkelt bara använda makt och terror för att underkuva mänskligheten
avpolitera från kroppsligt liv så många invånare som möjligt, nästan ner till 500 miljarder människor. Det är den plan som finns i den här boken som heter då Bilderberggruppen utav Estlin. Daniel Estlin, ja. Ja. Estolin. Estolin, ja. Men vänta nu, det här var bara dagordningen och det här är sista punkten. Ja, just det. Så vi ska inte börja med det. Vi återkommer till det. Ja. Och ja, så och så dessutom ska Lars Rutger av Gudalandet berätta om sina tunga upplevelser ute på landsbygden. För det är ju så att de flesta av landbygdens invånare har slussats in redan i städerna. Det är 90% av människor som har slussats redan in i städerna för avrättning. Och han kommer ju berätta lite om hur det är. Och det är kanske det vi ska börja med. För det är nu som människor måste mobilisera sig att inte gå till städerna. Att vara kvar på landsbygden. Så att även stadsinvånare kan återgå tillbaka till sina rötter. Till det trygga livet i naturen. Med djuren, fåglar, flora och fauna. Och ett giftfritt jordbruk som inte dödar alla bin och alla örter som inte då ska bli spannmål. Ja. Och för er som här är det, så det var inte någon snack bara. Här är de nya Gudalandets ID-kort. Den går att vika. För den är 2 gånger större än det vanliga. Därför att här står det uppskrivna även brott och brottsbolag som utför dessa brott mot medborgarna av staten Konungriket Sverige som har beslavats. Och hela registret har stulits och sålts till slavägarna. Så det här är helt ny sorts ID-kort som vi erbjuder. Och se till att det här blir en våg som befriar. Så, nu kan vi börja med vår dagordning. Ja. Och varsågod och berätta, hur går det där ute på landet och vilka svårigheter och vilka fröjder? Ja, det är ju nu tyvärr kommit så långt att vi har egentligen tragiska utvecklingar både på landsbygden och i städerna. Men det bästa är ju en syntes där vi har en tvåbent människa, en som har ett yrkesliv och ett byliv. Och det är ju så att människor måste ju få skapa någonstans. I städerna finns det ingen chans för barnen att växa upp och skapa. Utan de ska plötsligt välja ett yrke. Jag har ingen aning om livet och dess förutsättningar. Så att därför så var det ju helt annorlunda där man hade den där allsidigheten som man upplever på lantbrukssidan och odlingssidan. Och där man kunde bo med sina ätter och flera generationer och hjälpas åt med barnen inom sina egna släktmakter. Så att där är det då beroende på omständigheten så man kan flytta tyngdpunkten av sitt liv mellan yrkeslivet och det skapande som sker
till byns fromma. Och här har vi då en kärleksfull inställning till medmänniskan. Men de här byarna kan inte vara hur stora som helst, för att vi lär inte klara av mer än 150 nära relationer enligt forskning och framsteg 2010. Och det tror jag nog. Och de framgångsrika jordbrukskooperativ som finns, de har oftast inte mer. Sonholm i Danmark till exempel har 150 högst människor. Och då får man ändå tänka sig att det är mycket sociala människor. Annars får man nog försöka ha byar om lite mindre omfattning. Ja, så det finns urkund från diarkerna av Gudalandet om återgång till naturen och landsbygden. Om upplösning av dödslägrena kallade resilient cities, kallade sustainable cities. Det är bedrägeri. Det finns inte sån sak. De är fällor. Och vi måste gå tillbaka till naturen. Ja, vi ska naturligtvis försöka behålla de produktionsmöjligheter som finns genom de uppfinningar människan har kommit fram till, som inte är destruktiva. Så att vi har fabriker kvar, att vi har uppfinningar kvar. Ja, om det här nuvarande systemet med ondskans regemente kommer ju människan till slut att hamna i ett tillstånd av stenåldersliv, där vi liksom har tappat alla bekväma både transportmedel och produktionsmedel. Och det blir många generationer där man bara ska hitta sätt att överleva. Och det blir väldigt få människor. Vi har ju haft sån här våldsam kulturutsläckning tidigare på vår planet. Och nu har de här onda människorna inkarnerat igen och kommer där. Frågetecken är, ska de köra med atombomber och sådant, så att allt blir utsläckt och några få människor kanske överlever någonstans, som efter Atlantis där några överlevde i Berberbergen och i Egypten och i Tibet. Eller ska vi ta tag i det här omedelbart och mobilisera människor till att verkligen försvara, skapa en sorts reformation där vi återskapar ett rättsväsende och en terapi för att inte vara socialt svåra i våra umgängen inom byarna. Och skapa en självförsörjning som är giftfri och vatten som är hållbart. Det är väldigt mycket Sverige som har möjligheter. Men redan 2006 sa ju då Björn von der Esch, som då var vald som kristdemokrat i riksdagen, detta då hade gått väldigt långt med bedrägerier och överlämnandet av makt till främmande makter. Och det sker i tysthet. 2% av vårt nuvarande inflytande över Sveriges skogspolitik beror av att vi är bara 2% av EUs folkmängd. Och då kan vi bara bestämma över 2% av våra egna naturtillgångar.
4 femtedelar av EUs urantillgångar finns i Sverige. Hur länge får vi behålla dem då med de konsekvenser som blir av uranbrytning om det här får fortsätta? Och det här var alltså 25 augusti 2006. Så det är redan många år som passerat utav icke-mobilisering. Det är alltså många människor som är medvetna om det här, men det har inte skett någon samman... Samhället har inte mobiliserat sig. Nej. Och det är ett tecken på att det pågår aktiv krig och samhället är paralyserat och tyvärr har förvandlats till ett slavläger, till ett dödsläger. Och ifall det är slavläger och dödsläger, då kommer in faktiskt följande lagstiftningar som är Genèvekonvention om personers rättigheter när de är krigsfångar. Och i så fall är vi faktiskt redan där. För när samhället är redan upplöst och det är rätt uppenbart att människor klarar inte av att återupprätta samhället, mycket beroende på att det pågår vetenskapligt utarbetad, mångfacetterad attack av vapenföring inom alla viktiga samhällsverksamhetsområden. Både administrativt, telekommunikationsmässigt, finansiellt. Pengasystemet är totalt förslavande och diskriminerande. Och det pågår aldrig tidigare beskådad införande av artificiell intelligens som egentligen redan styr hela miljön, som en artificiell intelligens superrobot som har kopplat in oss alla genom dessa personnummer in i en stor gigantisk avrättningsspel. Där vi räknas inte som människor längre och vi har blivit avrättningsfiktioner. Och det får vi inte tillåta. Även krigsfångar har rättigheter enligt Genèvekonventionen. Och vi får tilltala om dessa. Vi har konstaterat att vi är under ockupationstillstånd. Och på det här ID-kortet så kan ni se också bolagen som vi anser man måste känna till som för krigföringen mot er, era föräldrar och era barn. Mot oss alla. Och vi måste mobilisera oss för att omorganisera dessa tyran fonder. För det är vissa grupper som har drivit den här planen att avrätta de flesta av mänsklighetens invånare under många hundraden. Och det är ju faktiskt ett scenario som Bibeln handlar om. Som de iscensätter. Och nu är det tiden gången. Då människorna behövs inte längre. De har slutat vara täckning för pengen också. Vilket människor inte riktigt känner till. Att människor har varit täckning för inom slavhandel som pågår. Inom börsen. Inom maritime law. Och, men det är över nu med Basel 3 i centralbankernas centralbank.
Bank of International Settlements, är det nu bestämt att det här de pratar om övergång till guldmyntfoten är ju uppenbart bara för att dölja att allt är övertaget nu med artificiell intelligens. Allt genom Mastercard, alla har blivit inkopplade i det här programmet. Och blockchain kommer ju vara det här social scoring. Vad är social scoring? Det är ju social gradering av människor. Till de som kommer få de här punkterna i sina chip och de som kommer att inte få något och därmed avrättas. Det kommer skötas av automatisk program. Det kan ni se på bis.org genom deras Basel 3-plan som kommer att starta nu i höst. Och det är därför stängs alla banker. Det är därför försvinner kontoren. Att hela banksystemet behövs inte längre. För de har kopplat in genom de här Android-telefonerna människorna in. Och genom Mastercard och ID-kort. De har kopplat in dem i det här avrättningsspelet som Basel 3 handlar om. Och Sveriges centralbanks Ingves hette han någonting. Ingves, ja. Han har ju haft ett vackert tal där på bis.org. Ni kan hitta hans tal förra året. Som handlar typ om, har vi nått nu målets ände? Heter det någonting i den stilen. Och det har de. De kan avrätta nu. Alla chipiserade. De har nått målets ände. De har villkorat människorna in i storstäderna. De har lämnat människorna utan egen försörjning. De är totalt beroende. Och de har lurat de flesta människor i Sverige att använda den här elektrifierande tekniken som med mikrovågor steriliserar människor. Särskilt handikappade barnen. Och med vaccinerna, vapeniserade vacciner som innehåller diverse sjukdomar framkallande tillsatser. Så har de redan steriliserat nu nästan 90% av flickor med HPV-vaccinet under sista 10 åren i skolor av sjuksköterskor som genomför de här krigsbrotten. Vi befinner oss i postkrigstid. Kriget är redan genomfört. De flesta av de här flickorna är steriliserade. Det kommer inte att födas barn. Och redan i 10 år lågkoks vi alla av dessa mobila master, av modemen som strålar däckt utan att det finns en knapp att stänga av det. De strålar wifi som de flesta stänger inte av 24/7. Vi befinner oss i postkrigstiden. För de flesta har redan skadats. Och den äldre generationen har forslats in i äldreboenden. Så att de med sina kunskaper om det sedvanliga, trygga levnadssättet i naturen, de kan inte överföra den kunskapen till barnen som forslas in i de här avrättningsplatserna där de steriliseras och strålas och ges helt oduglig biorobotiserande utbildning. Vi befinner oss i ett läge
där vi behöver resa oss till självförsvar och till folkförsvar. Och vi har rätt att försvara oss enligt alla sedvanliga medborgare och internationella regler. Varför gör vi inte det? Ja, varför gör vi inte det? Ja, därför att den här gruppen som i Bilderberg gruppen kallad har skapat en stor mängd samling utav industrimänniskor och överhuvudtaget människor med stort inflytande i det nuvarande samhället, så som tidningsmän och teletidningsägare och tv-stationsägare och så. Så att det har då utbildats en väldigt mäktig grupp människor med oerhört mycket pengar till sitt förfogande också, som då kan styra vad som för den enskilda människan verkar lönsamt och framgångsrikt och så. Men i och med att vi måste fråga oss, vad är det som är lönsamt? Ja, det är ju det som gör livet hälsosamt och gott, och det vill säga att vi måste ha nära förhållande till medmänniskor. Och det är inte alls det som den här Council for Foreign Relations-människorna, alltså, är ute efter att skapa, utan de vill bara samla makt och inflytande. Vi har ju kända namn inom det här. Vi har Soros, vi har hans huvudman Rockefeller, och vi har Kissinger, och vi har sådana djupingar som betraktas som de verkligt inflytelserika. Men vad har de att erbjuda oss? De har inte något samhälle att erbjuda oss. De har bara sina egna idéer om att tekniken ska vara någon lösning. Men tekniken används ju bara för att avrätta oss. Ja, jag menar det vi har alltså den tredje punkten i världsordningen där vi har världspolisen då Columbia i Washington där det där som i sin tur kväser alla uppror mot vad man hittar på, hur människor ska plågas i länder som Libyen och Egypten, Tunisien, Syrien, Irak. Alla länder där det inte fanns centralbank som var underställd trots Rockefeller och company. Ja, ja. Och detta... Detta är vad de har att erbjuda oss, och det kan inte leda till någonting som ger oss lycka och känsla av meningsfullt liv. Så att de här barnen vi uppföder i städerna som står och hänger vid korvkioskerna och inte egentligen lär sig någonting utav praktiskt hantverk eller någonting om växter och djur och hur de förhåller sig. Det är väldigt fattiga liv. Så att jag såg en gång en kille där ute i Vingåkerstrakten. Han var 6 år och son till en firma som hade gräv och schakt. Och han höll på där som 6-åring med en jättestor grävmaskin och planade ut grus. Jag menar,
Det är någon skillnad mot vad en statsbok kan tänka sig och liksom tillåta uppleva barnen. Och tillåta barn ägna sig åt. Så att det jag var lärare egentligen i Sofias skola och jag tog hand om lite golvvirke från en rivning på Bondegatan där och tog hem min klass där jag var klassförståndare och sa att de skulle ha med sig en hammare om de hade någon. Det var en som hade hammare, men jag hade ju många hammare så jag kunde ju slå ur spiker där. Jag bara lärde dem att om spiken ska slås ut i samma riktning som den är islagen, fast tvärtom. Men skulle ni kunna berätta hur är det nu? Det är ju så att människor tror att det är omöjligt att återvända till naturen nu. För det pågår ju den här konserveringen av enorma naturområden genom Agenda 2030, Agenda 21. Och det är ju systematisk utdrivning från landet och in i storstäderna. Och kan ni beskriva hur det är? För ni har ju återåkt till landet. För ni har ju lyckan ändå så att ha vart ni kan åka. Men ändå har det utsatts för konstigheter som är förödande. Jo, det är ju säkert så att de här människorna som är i tjänst hos mer eller mindre underordnade grupper av Council for Foreign Relations ägnar sig åt att se till att de människor som inte är riktigt inom det som nu har spritt sig som en epidemi ända ner till minsta arbetstagare att man måste vara politiskt korrekt, annars så blir man av med jobbet och blir inte i anspråk tagen vidare. Detta är att man får betala priset för att man inte är med i det här väldigt avancerade. Jag tog det vägen. Där. Att vi nu är som Björn von der Esch säger, han är död nu, men jag har besökt honom på riksdagshuset. Han säger att vi till 9/10 har de bara att bekräfta vad EU har beslutat. Och EU har ju ingen demokratisk bakgrund, utan där är det ju en kommission som bestämmer och vilka som får sitta i den kommissionen. Det bankirernas karriärister. Avgör bankirerna, ja. Så att det här gäller naturligtvis att återtaga och att återupprätta ett rättssystem. Jag har i det här nuvarande systemet som Dita Ritema och Leif Erlingsson har med mycket intelligens och kärlek byggt upp blivit erbjuden att vara tills vidare urklagare, det vill säga en sorts rättsåterskapare i den nuvarande situationen. Och tyvärr så har ju polisen blivit ett bolag under amerikansk ledning i Sverige. Och därför kan man inte lita på rättsväsendet. Men det sa ju då också vår statsminister som skrev den här boken, som är satt i skuld, där icke fri. Han menar på det att allt är politik. Det vill säga rättsväsendet kan vi bortse ifrån. Det är bara beroende av politik. Det kan vi ändra hur som helst. Så att här har vi alltså ingen egentligen pålitligt rättsväsen längre. Och det är inte nog med det, utan det är
Ingen legitim makthavare heller. Ingen legitim makthavare heller, ja. Men vilken statsminister ni menade? Ja, det var alltså Göran Persson. Han menade på det att allt är politik. Och det betyder alltså att man kan göra vad som helst. Om det bara är så att politiken har någon sorts makt att göra det. Och det är därför vi har avskedat alla politiker redan 1,5 år sedan. Och det är faktiskt så att det är brottslig verksamhet. Därför att Valmyndigheten är också ett utländskt bolag. Den står inte inom avtal med Sveriges medborgare. Den har inte något stat, konungariket Sverige, längre. För det har bolagiserats, det har upplösts och bolagen kontrolleras av utländsk makt genom de här falska medlen som de bedrägligt kallar pengar. De är inte pengar. Det är bedrägeri. Det här är poängflöden som förvaltas av utländsk makt. Och de finns i stor överflöd hos ockuperande grupper. Och själva Sveriges urfolk och medborgare som kämpar för att det ska finnas en folkstat här, de lämnas utan dessa medel. Därför att Riksbanken är bara en filial av Bank of International Settlements. Det är dotterbolag. Och det mesta som de säger är lögn. För att koppla alla medborgare till piraternas IBM superdator som tvingar dem att arbeta i piraternas slavbolag som är bolag av krigsindustrier genom vilka de likviderar sista självständiga stater. Och de är nu så gott som alla likviderade. Och Satan har vunnit i stort sett. Ja, det är så. Men någonstans så har vi då Council for Foreign Relations och psykopolitiska operationer. Och det kapitlet handlar då om hur man får människor så försvagade att man får deras medgivande. Ja. Som Ken Adak har observerat, det som de flesta amerikaner tror är den allmänna opinionen i själva verket en noggrant skapad och nedskriven propaganda utformad för att framkalla ett önskat svarsbeteende från allmänheten. Och hela det här systemet, hur man förslavar och likviderar staterna, det har ju redan godkänts 1954, där Bilderbergarna antog planen om silent weapons for quiet wars, det vill säga tysta vapen för obemärkbara krig. Och de har ju rullats ut för fullt. Och med dessa vapen likviderades Sovjetunionen, som ingick inte i Bretton Woods-avtalet. Och därmed hade en rätt trygg pengasystem inom ett storbolag som var rätt överskådligt. Vilka svagheter det än hade, men
Där kunde inte människor avrättas så som det är nu. Helt obemärkt. Därför att allt är splittrat i 1000 bitar. Och trots att alla är personnumrerade så vet ingen ens vad grannen, hur grannen mår. Hur ätten mår. Hur föräldrarna och barnen mår ofta. Vet inte människor. Därför att det här är det splittrade. Individualismen. Som bedrivs av satanismen. Men nu vill jag ta upp just det här. Vad gjorde de med era hem där ni försökte bo? Ja, det är ju så att det var på landet. Ju känt att jag hade ett hus på land. Där bröt man sig in då och slet ner varenda elledning och vattenledning. Och det var inte ens så att de hade den idén att de skulle sälja koppar. För de lämnade kvar det mesta av vad de hade rivit ner och slitit ner. Så att, ja, jag måste nu bo där primitivt för att jag har arbetat i 6 år som personlig assistent och skött en gård åt en invalid i Vingåker. Och nu vill ju de där som enligt testamentet ärvt den här, de vill naturligtvis för liv och pin inte ersätta mig för mitt arbete. Men det behöver vi inte prata om. Nej, nej. Men det är... Men just det, den här faktorn att de förstör er hem, det är ju faktiskt uppseendeväckande. Och ni sa att det var andra gången dessutom. Ja. På 2 olika bostadsställen. Mm. Jo, så är det. Men till att börja med tror man ju att det är bara när man inte är där så finns det folk som mår dåligt, som vill förstöra. Men, så det finns organiserad brottslighet som till och med attackerar gamla pensionärer. Och det här är ju en form av krigsföring. I hela den här matrisen av depop. Vapen. Depopulation. Och så det pågår organiserad massmord och vi måste mobilisera oss. Och jag har ju berättat att ni kan hitta vänligen det här dokumentet Silent Weapons for Quiet Wars. Och bäst välj det dokumentet som finns på Deborah Tavares webbsida som heter Stop the Crimes. Och det finns, besök också hennes YouTube-kanal. Deborah Tavares har beskrivit mycket tydligt och utförligt hur de här massmordsvapen är utlagda i postsamhällssystemet. Där det är systemiskt laglig avrättningsprocess av moderna teknologier och administrativa beslut. Där både ting och finansinstitutionerna planerar att avrätta människorna som krigsförings massmord. Och jag kommer inte gå in på det nu i det här videon. Och nummer 3 var ju då det här om modellen av säkerhetsdosering av tid med mikrovågor vid olika SAR-värden. Därför att ni alla har mobiler och ni alla har modem hemma. Och det är jätteviktigt att utrustning som ni använder är säker. Kan du säga vad SAR-värde är för någonting? SAR-värde är ju just mätbara värmenivåerna. Den inkluderar inte mikrovågsnivåerna. Det är bara så, men det är ändå användbart därför att det har med varandra att göra. Ju varmare desto högre mikrovågor. Och ni kan hitta
en evolutionerande försvarsresurs på webbsidan euratcom.eu och Baltic Sea Region Radioactivity Watch.org. Jag vet inte om det syns egentligen. Nej, det ser otroligt ut. Det syns inte alls. Jag kan för... Ja, det är möjligt. Nej, jag tror inte det går fram. Ta det tydligt för muntligt istället. Ja. Så webbsidan heter bsrrw.org. Nej, bsrrw.org. Ja. euradcom.eu. euradcom. Alltså kom med C. euradcom.eu, ja. Och det handlar om ICNRR-modellen, vilket är ett utmärkt medel för att stoppa de här vapnen som handlar om mikrovågsvapen, om wifi, om däkt, om dessa master som finns överallt. Och det handlar om att nedmontera hela det här 2, 3, 4G övertaget av vår verklighet. Och framförallt ta ut det från våra barns verklighet. För det ska vara helt kopplat med optiska tråd. Och det ska inte finnas inom vår luft. Det är i luften som det sägs att Satan verkställer sin regim. Och det har uppenbarligen blivit så. För det är ett perfekt massmordsvapen, det här elektromagnetiska mikrovågs systemen. Och 5G är ett nätverkssystem som kommer upplösa människor redan. De kommer verkligen gå sönder. Ja, de måste alltså ha sändare i städerna vid vart åttonde hus, därför att den här strålningen äts upp av kropparna. Så att den kan inte verka på så långt håll, för den äts upp av våra kroppar, vilket ju kanske inte är så snyggt. Ja, jag hör här ur den här boken utan Westerlin här, Bilderberggruppen, så är det några bilder på de här sköna herrarna i samtal med varandra. Jag tror man kan kanske se här. Det är ju ja, det är måste ha glasögon här för att se vad det står. Det är Georg Landau, George H.W. Bush, gamle Bush då, och David Rockefeller, som ju är mycket bekant rik man. James Baker och Brent Crawford. Ja, han dog ju 2004, Rockefeller, men inte förrän förra året blev han officiellt död. Så, de har jobbat med hans karlåtenskap i 13 år här innan de kommer någonstans. Och sen har vi Nelson och David Rockefeller. Och vi har David Rockefeller och James Wolfenson. Det är såna här människor som många känner till, men många inte alls har hört talas om också. David Rockefeller, Peter C. Peterson och Tom Brokaw. David Rockefeller, Richard Nixon, John McCain.
Nixon har inte mycket att säga till om. Jag har försökt att visa det. Jag vet inte om det går fram bilderna där det är så smått. Jo då. Ja, så de har ju verkligen spunnit här fina nät för att fånga in oss i sina spindelnätverk. Men för att stoppa den här strålningen så behöver ni den här ICNRR-modellen alltså. Ser ni den? Ja. Och den finns ju då på euratcom.eu och bsrrw.org. Och där kan ni finna hur många minuter per dag är det tillåtet för att bevara hälsan att exponera sig för de här mobila utrustningar och modem. Och där står det också skrivet angående vilka gigahertz som är tillåtna, mot vilka gigahertz hur många minuter. Och jag minns att det var vid 5G var det, det vill säga vid 100 gigahertz, så var det 37 sekunder per dag som var måttet för att utsätta sig för att inte drabbas av cancer. Och det beräkningen är utförd bara efter två cancerstudier. Och ni kan ladda ner det här från bsrrw.org. Gör det. Ni måste se den här tabellen. Och för vuxen människa vid 2 gigahertz strålningen, vilken är vanliga mobilnätet, så var det inte mer än 12 minuter per dag för vuxen människa. Och då pratar vi inte om barnen. Barnen såklart ska inte utsättas för mobilstrålning alls innan 6 års ålder enligt den beräkningen. Och sen är det några få minuter som de tillåts att bruka den här utrustningen per dygn beroende på ålder. Och såklart väldigt få minuter för gravida. Och väldigt begränsat för alla människor som är i fruktbar ålder. För eftersom vad vi har sagt nu, så vi måste inse att det kommer vara väldigt få människor som är fruktbara överhuvudtaget. Det är därför det pågår den här enorma invandringen till Sverige. Den enorma invandringen pågår just för att dölja att människor kommer att minska dramatiskt snart. Därför att de flesta är sterila och ofruktbara. Och just fruktbarhets rättigheter och möjligheter ska stå i fokus nu. Vi måste skapa kärleksordning och fruktbarhetsordning så att våra unga, fertila människor ska ha alla möjligheter att föda och lyckligt uppfostra sina barn med hjälp av äldre generation som ser farorna. Som kan försvara de här boerna, familje, lyckans platser. Så vi måste se till att de sista fertila människor måste få möjlighet att skaffa barn och vara lyckliga och trygga och säkra. Och ha egna bostäder som är inte skuldsatta. Som är inte hyresrätt
rätter eller bostadsrätter. Vilka ord, va? Det här var ju planerat länge sedan, att människor ska vara bostadslösa. De ska ha några små hyresrättigheter och bostadsrättigheter i de här spindlarnas stulna bo. Stor jävelskap. Och vi måste mobilisera oss för att stoppa det. Men framförallt skapa vår egen ordning. För vi behöver inte bli arga eller slösa vår energi på att bråka med någon. Nej. Vi behöver helt enkelt ha nätverk med varandra. Och det ger vi er möjlighet inom gudalandet. Världsgudalandet med dess urfolks domsrätt och medborgarordning för varje stats återupprättande, var det än är i hela världen. Och menar du med gudaland egentligen ett gott land eller ett kärleksfullt land, eller hur ska man tolka det där med gudaland? Nej, men Gotland finns ju redan mitt i Östersjön. Nej, Gotland talar vi inte om. Utan Godland har du ju nämnt. Vad menar du med Godland? Är det ett kärleksfullt land eller är det gudaland. Gudaland, ja. Det är ju redan sagt. Det är redan sagt, ja, det är men, gudaland. Ja, men gud, det är ju ett ganska förvirrat begrepp idag. Så det måste man ju förtydliga, tyckte jag. Ja, det handlar om gudarna. Det är därför det är gudalandet. Och det var ingen förklaring. Och det är klart att det ska vara all inklusiv kärleksordning. Ja, där kom det. Där det handlar om att vi kommer att ge möjlighet till varje människa. Även den mest kriminella människan. Vi kommer att skydda var och en. Alla kommer få ha kärleksmöjligheter. Ifall vi knyter avtal med gudalandets diarker och överlämnar makten till oss. De kärleksfulla, de kunniga, de lojala till alla människor på jorden. Men under urfolks ledning på varje plats i varje stat som återupprättas av lokal urfolk som är gudalandets härskare. Och det sker genom knytande av avtal med gudalandets diarker. Och vi begär att världs imperatorer ska överlämna makt till oss, Vitta och Leif av gudalandet. Därför att vi är kärleksgudarnas regenter. Vi kommer inte tillåta satanism. Men även Satans barn kommer att ha värdiga möjligheter. För gudarna har skapat både det ena och det andra, och allt behövs i den här världen. Men även Satans barn ska sluta med satanism. Ja, det är en önskan man verkligen har. Att det inte ska... Inom områden där det kan skapa gudalandets medborgare och urfolk. Mm. Men det är så att den här Council for Foreign Relations och det är alltså motsatsen till allt vad frihet heter. Och frihet är det bästa som sökas kan all jorden kring, sa biskop Thomas. Och
frihet, det kräver naturligtvis att man tar ansvar och det inför kommande generationer också. Och det känns väldigt bra för mig att sluta med det, att frihet är det som nu åstundas av oss. Men det som har gjort det svårt att kunna tolerera massa människor beror ju på att vi har två hjärnhalvor, en för känsla och en för förstånd. Och vi försöker med all sätt att använda förståndet, men tyvärr så är det känslan som är det starkaste när det gäller valet av hur vi ska handla. Och när vi då har upplevt väldigt tokiga saker så kan det då ha blivit så att vi har blivit mer eller mindre tvångsberoende av känslomässiga saker. Och detta kan man i byarna då bearbeta genom att när minst sex människor tycker att det är nog man själv som borde ändra på sig och inte alla andra, då kan man överväga om det kanske är så att jag måste fundera på om jag möjligen behöver vara lite mera så att människor tycker om mig. Ja. Men nu är ju allt uppbyggt på det här Bretton Woods petroldollarsystemet som förvaltas av en tyran piratgrupp. Och alla har ju drillats egentligen för att konditioneras att behöva de här dollarteckningspoängen som kallas falskt pengar. Ja, men det är ju så uppenbart att det som nu kallas för Amerika, att de har stulit en massa oljetillgångar i världen för att stötta dollarn som världsvaluta. Det är inte snyggt. Det är verkligen inte Det är krigsbrott. Ja. Det är krigsbrott och det är dessutom falskt pengamyntfot, därför att guld kan inte vara pengamyntfot, därför att hela Bretton Woods guldbackade myntfoten var byggt på stöld av guld från människor. Bland annat från Ryssland. Och det är så Fort Knox fick sin guldreserv, att det stals från Ryssland och Europa genom första och andra världskriget. Och det är bara plundring. Och vi ska inte ha guld som världstäckning för pengar. För det är mycket värdefullare. Monetär bas. Lycka, glädje och harmoni i sitt liv. Är själva människorna. Ja. Ifall vi har mänsklig civilisation kvar efter det här massmordet som pågår med elektromagnetiska och alla depopulationsvapen. Ja, det gäller att stoppa det väldigt snart. Det måste vi stoppa väldigt raskt. Och det gör vi genom tingsbeslut. Gudalandets tingsbeslut som vi har hållit flera gånger. Och bland annat 2 juni vid Galgstenen i Jordbro så har vi utlyst av att alla bolagsledare för de här bolagen och andra krigsbolag som utför dold krigföring mot mänskligheten är omyndigförklarade. Ni kan se video om detta på Baltic Sea Indigenous kanal på YouTube. Och dessa bolag är nationaliserade åt lokala nationers urfolksledning. Och i mån det såna inte träder fram, så leder dessa bolag vi urfolks
ordning av gudalandet, diarker, Ditta och Leif av gudalandet. Och ta nu på allvar dessa beslut. För ifall ni inte gör det nu, så är det om några år redan som artificial intelligence robotar kommer att stå vid era dörrar. Och de kommer inte tröttna. De kommer inte behöva gå hem. Filmen Terminator visar bara postsamhälls slutskede. Men det som skedde innan upplever vi nu. Vi är mitt i lönmassmordet. Och vi måste göra nu allt vi kan för att stoppa det. Och nu har ni gudalandets diarkerna, som är verifierade och validerade, kärleksfulla, kunniga och er lojala regenter av världsordningen, som ger er möjlighet att hålla era egna ting och skapa era egna pengar månatligen. Och innan jag ger vidare djupare in på det, så ville jag bara påvisa det här instrumentet som hörde till avsnittet om strålningen. Ni måste skaffa såna här instrument för att mäta vapenattacker som pågår runt er. Det här är kornett. Gammal exemplar som är svåråtkomlig att köpa, men de har nyare modeller. Men det måste vara sådana som mäter också låga nivåer. Ja, så en sån apparat ska ha en antenn här. Kan vi vara färdiga för denna gången? Nej. Vi har inte gått in i ID-kort och banksystemet. Jo, ID-korten har vi gått igenom märkligt. Nej, de vet inte hur man ska göra. Nej, det är klart. Man måste mest pedagogiskt hjälpa människor att ta det här steget överhuvudtaget. För det är ju ett stort steg att inse att alla ID-kort ni har i era fickor är slavchipiserade. Bolagsbrickor som är olagliga. De har ingenting med staten Konungariket Sverige att göra. Det är det som är det förskräckliga. Om ni kollar era pass och era ID-kort, så kommer ni se att det står ingenstans Konungariket Sverige eller stat. Det handlar om att staten är upplöst. Och de har etablerat territorieförvaltning, slavläger, avrättningsläger. Och det har gjorts av bland annat IBM-bolaget, IBM, som inför nu blockchain-betalningsmedel, industriellt i hela världen. Och de var ju de samma som drev koncentrationslägren i andra världskriget. IBM. IBM heter det, ja. På svenska. Ja, IBM, precis. Och det var de som införde personnumren direkt efter andra världskriget. Ja, just det. Det var visst 47 de kom, ja. Ja, beslutet 46. Så det här, man kan säga att det är en lögn att andra världskriget blev vunnet. Det blev ingen som vann det från folken. Nej, den där Marshallhjälpen var ju till för att egentligen se till att vara en början på att man skulle ena Europa till en region. Och sen skulle ju naturligtvis då Panamerika vara en region och så skulle Österlandet vara en region.
Och sen skulle man ju få till en världs imperium sen då där dessa industrialister då bestämde, och man skulle egentligen ha en halv miljard människor kvar på planeten, men detta får ju anses vara tämligen cyniskt. Men de åstadkom ju alla sina mål. De arbetar mycket skickligt och mycket väl genomförda i deras planer. Och de ville bygga upp det här industrisamhället och åstadkomma all det här artificiell intelligens övergång till robotar. Och det hade de kommit till nu. De behöver inte människor längre. Och de hade de biorobotiserade människorna först. Så dessa skapade nu det här robotsamhället. Och nu kan de avrätta människor. De behöver inte dem längre. Så cyniskt är det. Det är precis som det finns teorier att det kanske till och med är andra livsformer. Och när de har åstadkommit att det finns robotar nu som är självgående. Och då sker nu övergång. Och de kallar det här transhumanism. Posthumanism period, som kommer starta med det här Basel 3. För nu kommer ju människor att bli inte bara transvestiter, och de kommer bli transhuman. Och det kommer inte finnas mycket valfrihet för att bli det. För genom social scoring så kommer ju människorna helt enkelt välja själva att bli transhumana och biorobotiserade tekniskt numera. Ja, du menar med social scoring menar du då att man vill ha ett ännu mera villkorade villkor. Ja, alltså totalt man kan bli rikare och rikare och nej, det kommer inte finnas från rika. De fattiga till de rika, det är väl social scoring det. Det kommer inte finnas några rika längre. Det här att de har utnyttjat aktiebolags ägandet bara för att lura alla egendomar bort från lokalbefolkningen. De har ju köpt upp bara aktieägare som grupp. Och först skapat dem och sen köpt upp dem. Men nu behöver de ju inte dem heller. Nej, nej. Nu har de ju byggt upp robotarna. Mm. Så de kommer ju också dö. Så det är väldigt naivt att tro att det här samhällsskikterna kommer att överleva de högsta skikterna. De kommer inte göra det. Det var väldigt smart lögn. Men tillbaka till ID-korten då. Urfolks världsordning av gudalandet. För att ge en chans till mänskligheten att stoppa den här alltomfattande depopulationsvapens attacken har etablerat system att skapa riktiga ID-kort utanför artificiella intelligensens personnumeriserade IBM kortsystemet där alla är tvingas arbeta åt dessa businessbolag, utländska businessbolag. Och för att frigöra er från dessa ockupationsbolag så erbjuder vi er möjlighet att skapa ID-kort som är inte i deras register. Så det gäller att komma tillbaka till levande människor istället för fiction som de här personnumren är. Det är egentligen när vi säger ja, jag är det här personnumret. Då säger vi ju egentligen att
Ja, vi underordnar oss. Att ni kan sätta oss i era slavlägerverksamheter. Och att vi accepterar att artificiell intelligens slussar oss var dessa pirater har tänkt sig att skapa arbetsplatser. Men vi har inga möjligheter att utveckla våra egna urfolkssamhällen, medborgarbyar och skapa kärleksordning. För det har inte den Resilient Cities och Agenda 21-planen tänkt sig. Och Rockefeller och Rothschild har bara avrättningsplaner för de flesta. Och den första steget är ju då att ni ska skriva till oss på ourfolket@gmail.com. Ett e-post där ni uppmanar oss att knyta avtal med er lokala urfolksförening. Och efter att vi har knutit avtal med er så kommer ni att erhålla mallar för hur man skapar lokala också pengar. Om hur man håller egna urfolksting. Och hur ni också kan skapa era ID-instrument, ID-kort. För att kunna leva utanför businessbolaget. Regeringskansliet. Som är utländskt administration, krigsadministration, som utan att förklara krig har ockuperat vår stat och vår statsadministration och har och både Bernadotte-familjen och hela den officiella riksdagen och regeringen är bara gisslan i deras mörka spel. För alla är tvungna att erhålla deras löner i poängsystem som är olagliga och illegitima genom Visa, Mastercard och chipiseringen. Så de här ID-korten har inga chip. Och de är registrerade av en levande människa. Som har avtal med gudalandets ordning, med Östersjöväldet, med här i Jordbro lokala, Östersjö urfolkstinget. Och bärare av ett sånt ID-kort är en levande människa istället för att vara fiction och corporation inom administrationen av romerska businessbolagssystemet. Så som ni ser här så är det 2 gånger större. Den är vikbar. Därför att här är också uppskrivna. Tycker du tar för lång tid med den jävla korten? Jo, men det måste man förklara ju. Här är uppskrivna att ni är medborgare. Ifall ni är svensk medborgare så är det medborgarstaten, Konungariket Sverige, vi pratar om. Med regeringsform från 1973, före bolagisering av staten. Då kungen hade fortfarande en hel del makt.
Och den medborgarstaten blir restaurerad genom monarkistaten Sverige, vilket är en stat inom staten, medan vi måste återupprätta den stulna staten. Så monarkistaten Sverige leds av monarken Leif den Förste, aka Leif Erlingsson, och hans webbsida är mss.lege.net. Alltså sånt där får du säga väldigt långsamt. mss.lege.net. Och regeringsreformen ni kan hitta om ni googlar på regeringsformen 1973. Och ifall ni följer dessa anvisningar så kommer ju då ni att hamna i en annan domsrätt. Det vill säga att romerska rätten, som just nu är kapad av krigföring mot oss bedrivande bolag, den kommer bli sekundär. Och primär är ju såklart urfolks domsrätt som har gällt i Sverige och i hela världen i tusentals år. Och på engelska kallas det common law. Och det är the law of the land. Och det är inte maritime law. Som dessa... Maritime law vet väl inte människor vad det är för någonting? Det är piraternas lagstiftning som gäller inom dessa currencies and birth certificates and citizenships. Så... Har det med havet att göra eller vad? Ja, det har med piraterna att göra. För... det var inte så länge sedan, 2017, var det en rättegång där de försökte avskaffa rätten för pirater att ta gisslan och kräva ersättning. Och, men England och USA protesterade och ville inte avskaffa det, trots att de har terroristlagstiftning, men inte piratlagstiftningen, den skyddade dem. Och... det var ju därför att de har hela banksystemet uppbyggt på piratlagstiftningen. Det är så illa är det. Helt otroligt illa är det. Men vi drar ut nu alla piratskepp och birth certificates och alla dessa citizenships. Vi drar ut dem på landet. Alla currencies. Ut på landet. Finn er plats på vår vackra moderjord. Vi har så mycket underbar jord. Det är total lögn om överpopulation av vår underbara moderjord. Det finns plats för alla. Och vi alla älskar det. Och så länge vi hyser sån kärlek till varandra så är det ju ett bevis att gudarna lever och de älskar oss. Och de väntar på att vi ska mobilisera oss och äntligen återskapa kärleksordningen. Ja, och det gör vi genom att vi har omyndigförklarat alla dessa blodtörstiga satanistkorporationer. Men vi stänger ju inte bara rakt av dem, för alla chipiserade människor är ju så jätteberoende av dessa bolag nu. Så vi bara övertar dem. Det är så vi gör. Det är genom det här beslutet i urfolkstinget. 2 juni beslutat att alla dessa bolags ägare och ledning är omyndigförklarade. Och de måste överlämna dessa bolag till vår ledning. Och vi kommer utse lokala urfolksföreträdare som kommer att genomföra urfolksledd övertag av alla
krigförande korporationer. Det är inte värre än så. Nej, men i krig måste man faktiskt samla ihop sig, mobilisera och möta fienden. Och har de lyckats att försvaga oss, att vi gör inte det, utan vi blir mer och mer ensamma, var och en individ för sig. Och detta är väldigt klart uttalat i den här boken. Jag har visat att man har en psykologisk planering om hur man ska få människor att acceptera bara. Psykologisk fälla. Systemisk fälla. Och människor är ju faktiskt okapabla att stoppa sådana fällor. För de har inte sådana verktyg. Ja, det är övermakt. Det är total övermakt. Och man måste ju acceptera att det kanske är på det viset. Och då får man ta reda på, är det på det viset? Och är det på det viset så blir det möjligt att först bli jävligt förbannad. Och sen kan man börja på att tänka på att nu går jag med i det här och gör någonting åt det. Ja, så ni måste komma med i gudalandet. Och vi vet ju att ni klarar inte av det riktigt. Och därför har vi anslutit er i vår gudaland per automatik. Ni är alla gudaländare. Det är ni. Ni är alla älskade av oss. Och att ni alla har plats på Stockholm. Och det har inte du, Larsson, hört om. Att Stockholm är ett holm där varje ett utropat sin stock, sin etts livskraft. Och det var det som var pengasystemets bas. Mänskliga civilisationens bas är människoätterna och varje människa själv. Och det är därför som här nära Stockholm, här i Jordbro, så händer det att vi återupprättar riktiga pengar genom att utlysa att det är också värdepapper. Det är såna här blad av också värdepapper som varje människa ska fylla. Månatligen. Antingen åt sig själv. Eller åt dem man vill stödja. Och måste stödja. Men det är bara lokal urfolk som kan fylla det. Så man måste faktiskt knyta kärleks- och samförståndsavtal med lokal urfolk. Man måste inse att det är inte världsimperatorn eller artificiell intelligens som ska förvalta vår moderjord. Det är lokala urfolk som har bevarat kärleksordningens kultur och sed som kommer att leda oss tillbaka till kärleksordningen på hela moderjord. Och det gör ni genom att gå in på loveorder.info, loveorder.info, info. Och ni printar ut en A4 och ni skär det i såna här fyra remsor. Ni fyller in här er namn och ni är urfolk någonstans i världen, var ni än är. Och här fyller ni vem ni ska skapa pengar till. Er själva eller någon annan. Här fyller ni datum. Här signerar ni. Och här skriver ni hur mycket också ni skapar. Det är 1000 World Indigenous Rune för vuxna. 750 för skolbarn. Och 500 WIR för förskolebarn. Och eftersom vi är i
krigstid nu, så kan ni skapa månadslön, inte lån, lön, som civilisationens pengabas ni är. Människan, mänsklig civilisationsbas. Så ni kan skapa, ni kan dubbla det här beloppet i punkt 2 här. Därför att ni behöver krigsmat, krigsmatsreserver. Och sen fyller ni uppgifter om personen som ni fyller den här också för. Och sen ska urfolksföreningen påvisa att de har registrerat den här också i sin urbank. Lokala urbank. Här nere. Och sen registreras det här ett nummer för det här också i deras register. Och här signerar den som registrerar oxan i sin urfolksförening och stämplar det. Och sen ska den här oxan bäras till socken ekonomidirektören. De kallar det kommuner, men det är inte kommuner, det är socken vi har ändrat. För vi ska inte ha några kommunistiska enheter här. I 150 år har svenskarna plågats med kommunismens vansinne. Men så vi återgår till socken och härader. Härader menar du? Ja, och här är ju då, ska ni begära att den här ekonomidirektören och socialchefen, ni fyller deras namn här. Och ni begär att de ska konvertera den här oxan till den pengen som de tvingar lokalt att använda. Och ni kommer se att ifall de inte konverterar det, finns det punkt för det, då är de i skuld till er, det beloppet. Så det är ungefär 20 000 svenska kronor varje månad ska ni erhålla utan någon ersättning i Sverige. Som urfolk eller till urfolk av urfolk bestyrkt människa. Och här nere skriver ni datum. Till vilken datum det här också ska konverteras. Och de ska signera det innan det datumet. Och de ska skicka om de har konverterat det och till vilket konto. Och kontot ska ni fylla själva in. Och eller så ifall de ska bära kontanter till urfolksföreningen. Och ni ska erhålla det från urfolksföreningen. Här finns det ju då beskrivet hur det ska bli. Och sen erhåller ni pengarna. Och ifall ni inte erhåller det, så kan ni stämma socken ekonomichefen eller SOS-förvaltaren, SOS-chefen, administrativ chef. Inte politiskt tillsatta, för de är avskedade redan. Alla politiker i världen är avskedade. Som valda av illegitim valmyndighet som har inga avtal med medborgare och urfolk. Och som lider under falsk pengasystem. Och alla är korrupta genom deras löner från BIS.org och korrupta centralbanker och kommersbanker. Så genom den här oxan, vi kan inte skapa pengar. Det här är inte peng. Det här är värdepapper. Genom vilken en levande människa hävdar sin rätt till liv och till sin folkstat. Till sina medborgerliga rättigheter och till sina urfolksrättigheter. Så glöm det här med mänskliga rättigheter. Det var bara ett väldigt smart sätt att avleda er uppmärksamhet från era medborgerliga rättigheter. Från era urfolksrättigheter.
Det är dem satsar vi på. För vi ska rädda staten Konungariket Sverige från upplösning och bolagisering. Vi ska återupprätta den. Och vi ska ha urfolksbyar där urfolks sista fertila kan återskapa Sveriges befolkningsstat. Så var det med det. Och så fanns det också det här dokumentet som jag gav dig. Men det har du i din väska förmodligen, ja. Men det kan ni ladda ner på lavorder.info där ni ser ett blad som man lägger till det här. Alltså. För det finns 14 olika oxor som ni ska fylla in. Antingen när ni vill få pension eller studieersättning eller rehabiliteringsersättning. Eller ni behöver medel för att återta sin urfolks hus som har lurats ifrån er av kommers krigförande bankirer. Eller ni vill återgå tillbaka till landet och ni behöver resurser för att etablera er där. Då kan ni skapa investerings också. Ni kan skapa markåtertags också. Det finns diverse. Ladda ner det på loveorder.info också. De är tyvärr fortfarande bara på engelska. Men vi behöver er stöd för att utarbeta allting på svenska. För det här är ju världsjurisdiktion och ordning. Och därför de är på engelska. Det är lite mycket jobb vi har här. För att återta staten i en väldigt liten skara. Man kan ju säga att vi är ju här en helig treenighet har vi varit. Och det här är ju en väldigt fin träarbete av en träbit. För träet är väldigt, väldigt helande och viktiga i det här arbetet. Men tyvärr så bränns de ner nu väldigt mycket av de här laservapen och harpvapen och... Vi har i Sverige Loish-anläggningar. Vi har i Sverige Eiskat-anläggningar. Och Lofvar-anläggning. Som är vädervapen. Väldigt allvarligt. Nu har de ju faktiskt insett att vi vet att de finns. Och de har förstört somrarna 2017 och 2018. Så det verkar som att de har skärpt sig nu här i Sverige, men Europa har lidit väldigt mycket i år, i sommar. Och Ryssland har, Sibiriens skogar har bränts ner och i Kalifornien har blivit fruktansvärda krigsattacker med laservapen. Så vi måste och vi har rättsligt återtagit dessa vädervapen. Och vi beordrar er att överlämna dem till oss, gudalandets diarker, till kärleksfull och kompetent ledning. För allas bästa framtidsmöjligheter. Ja, det var så med den punkten. Och... ja, så vi har ju faktiskt nationaliserat alla Sveriges banker. Och det kan ni se också på lavorder.info. Där finns ju dessa dokument. Och som vi har skickat till Finansinspektionen. Så rättsligt så är ju alla kommersbanker, Riksbanken och alla dessa... av utländsk makt stulna från Sveriges stat, korporationer, återtagna av Leif och Lita av gudalandet. Men vi behöver er hjälp och stöd, så vi mobiliserar er nu.
Ja, det var nämligen så att 2 år efter den här Björn von der Esch-artiklarna så slutade man att trycka förordet till Sveriges lag, Sveriges rikes lag. Nämligen hur lag blev lag. För att det krävdes ju att folket skulle godkänna lagen under en längre tid innan den verkligen blev lag. Och det stod där, men 2008 så upphörde man att trycka det för att det var ju liksom inte aktuellt. Nu hade man ju förmåga att göra vad man ville i riksdagen, bara det var godkänt av EU. Så att vi fick bara nickedockor till riksdagsmän. De hade inga möjlighet att få någon majoritet för någonting annat än det som EU hade beslutat. Och farbror Ulf Dinkelspiel, han hade ju gett bort hela Sverige till EU mot att vi fick ha snuset kvar i 5 år. Så det var inte mycket. Danskarna, de begärde åtminstone att dansk lag skulle stå över EU-lag. Det var ju något vettigt, men som sagt, Sverige, det gavs bort så där. Men det är ju bara på papper. Så länge människor alla är knutna till Mastercard så finns det ingen möjlighet. De är alla anlitade. Ja. Jo, det är inte, i businessbolagen. Bara, det är inte bara riksdagsmännen som är nickedockor, utan det har vi blivit allihopa om vi inte samlar ihop oss och gör någonting gemensamt. För det där sa man ju nere i Makedonien eller vad det var. Om någon anfaller din by så kalla på alla de andra som är högre upp. För att om du inte kommer dem till hjälp som först angrips, så finns det sannolikt ingen som hjälper dig när de kommer upp till bergen till dig. För då är allting redan överspelat. Och nu gäller det verkligen att vi hinner med här och rädda vad som räddas kan. Och hur ska de göra? Ja, vi måste ju, som gamle Gunnar Sträng, så organisera oss. Men det gör de inte. Ja, och då är det faktiskt, det är bara därför som vi har gått den här drastiska metoden, att vi har utropat oss till världsregenter och vi har den här Leif den förstes riksråd och Leif den förste är regeringen av Sverige. Därför att det behövs nu en monarki. Det behövs nu en enad diarki av världsordningen som är kärleksfull. Vi kan rädda er ifall ni låter oss att bli räddade. Just precis. Ja. För i det här läget, när ni alla är sinnesförvirrade, egentligen i paniktillstånd, villkorade för de här falska poängen i era Visa och Mastercard, så kan man inte begära av er att ni mobiliserar er ordentligt. Och då har ju vi sagt att vi kommer ta hand om er. Och därför är alla 7,7 miljarder människor nu i vår regerings omsorg. Och vi har gett till NATO också värdepapper som är ifylld för stora summor för att de ska dra tillbaka sina krigsattacker och återgå till sina familjer och frödas kärleksfullt. För nu
är gudalandets ordning aktiviserad. Och låt oss känna den kärleken som finns ännu. Och låt oss se till att dessa också värdepapper som vi skickar till världens centralbank som vi har utlyst, Stockholms Riksbanken, att vara nu. Hjälp dem att bli världens också urfolks centralbank av gudalandet, så att Riksbanken kan omorganiseras att ersätta både Federal Reserve Bank, petrodollar, piraterna, och Bank of International Settlements, piraterna som driver Basel 3. Stöd oss som ersätter den falska petrodollar med en riktig, med mänsklig kapital, med människa som monetär bas, värderbar pengasystem där varje stat kan återupprättas genom att också skapas till alla medborgare i den staten utan att de har fyllt in den här oxan själva, för de är okapabla att göra det, så att de får medborgarlön varje månad utan en arbetsinsats, så att de kan fylla professionella oxa därefter, så att urfolk kan bestämma i sina områden där deras förfäder har härskat och bott i tusentals år med sin urfolkssed som kan bota och hela den här sönderhärjade av artificiell intelligens drabbade av elektromagnetisk vapenföring smält och av vacciner degraderad och degenererad mänsklig civilisation, rester av den. Vi får rädda vad som räddas kan. Ja, så är det. Och vi har visserligen evigheten på oss eftersom vi, enligt min uppfattning, är evighetsvarelser. Det vill säga, vi är inte våra kroppar utan vi har en kropp. Och vi har en själ, det vill säga en sinnesförfattning som kan vara mer eller mindre skadad. Men sen är vi ju egentligen en ande då, eftersom många människor har befunnit sig utanför kroppen och kunnat se ner på kroppen och se vad som händer på operationsbordet, så måste vi alltså vara någonting som inte är materiellt i vår vanliga mening, utan vi måste vara någonting som inte går att mäta och väga. Det vill säga en ande då. Och det betyder att vi kan vara i evighet. Vi får komma igen här och erfara nya liv och sådär. Men det vore ju väldigt tråkigt om vi skulle liksom förlora den här planeten dessförinnan. Så att vi får komma till ett stenåldersstadium och börja om igen. Så det gäller verkligen att rädda vad som räddas kan. Så säger jag det. Jag ser ju på det att jag vet inte om det är så. Jag vill inte ens diskutera sådana ämnen. Jag vill att vi i våra andar, i vår mänskliga fysiska kropp, ska ha
möjlighet att få sina rättigheter och uppfylla sina skyldigheter mot kommande barngenerationer och barnbarn. Det är mycket enkelt faktiskt. Det handlar om medborgarrättigheter, det handlar om urfolksrättigheter. Och vi har dem, de är lagliga och vi ska använda dem nu. Ja. Kropp, själ och ande, det är treenigheten. Och, och vi måste rädda kropparna nu, för de kokas och vi ska inte tillåta det. De kokas och de förstörs av vaccinerna. Och av aborterna och av finanstvångströjorna. Och skuldsättningen som är beslavningen. Ja, och våra själar som förstörs av media, tidningar som ljuger för oss hela tiden. Därför att man kan inte säga sanningen fullt ut. För då får man gå och får aldrig ett journalistjobb igen. Så att det Men de är ju alla omyndigförklarade. Ja. Så det är ingen fara. Men vi behöver nog lite hjälp för att få någon ordning på den där. Ja, det behöver vi. Och helst ska ju själva nuvarande pirater ska inse att ni kommer också bli avrättade av dessa robotar som kommer snart. För de behöver inte er. Ni tror att ni är feta aktieägare och bolagsägare och nej, det är ni. Bara för att robotarmén ska skapas. De behöver inte människor när väl de är skapta. Så låt oss inte Terminatorn vinna. Låt oss leva. Och bo i dessa gudalandets. Ja, det är välja mellan att släcka ut den här civilisationen eller att ta vara på den. Det är valet vi står inför. Och vi har stått inför det under alla tidigare kulturskymningar, men nu ser det väldigt allvarligt ut. Ja, och vi är vägen. Och ni ska skriva till oss. Och tillsammans kommer vi att rädda hela mänskliga och världslivs värld. Må det bli så. Ja. Tack för tack så jättemycket, älskade. Underbara att ni orkade med den här långa intervjun. Men det är mycket jobb kvar. Mår vi bara tillsammans stärka.